Ja, men ser du för? Ja, det är en förfärlig historia det här. Vad tar ni er till, människa? Nej. Warnerbring. Warnerbring! Jävlar. Det är en perfekt present till en dirigent. Hej. Vad gör du här? Den där presenten som jag gav, den kan jag få tillbaka den. Det är viktigt. Jag har inte övat färdigt på min funkbas än. Snälla duken. Är den här, tack? Driver du med mig? Nej, tyvärr. Tack. Ska försöka komma ikväll. Hej. Hej. Första attacken. Doktor. På sjukhuset. Nästa är Money for you, honey. Vad sa du hände Levander? De spelade musik på honom. Jaha. Musik, Hagman. Levander blev ett rytminstrument. Ja. Honey. Sanchez, kolla upp Honey. Är det ett alias? Är det ett namn? Kolla upp det. Han är uppfattat honung. Hagman, du tar Money. Se om det riktas något hot mot börsen, banker, allt som har med pengar att göra. Kan du kolla fingeravtryck på det här? Ja. Men sköt det lite diskret. Och sen återkommer du bara till mig. Okej. Hur låter det? Det låter som att du knackar. Det gör det. Ja. De har spelat på den här. Nu kan jag inte höra den. Är det någon slags hörseltest, eller? Oj då. Vad i helvete skulle det vara bra för? Jag kommer med en av mina främsta poliser. Och så visar det sig att denne främste polis är en apa som springer omkring och dänger metallbläck i sjukhusets alla satans väggar. Det var musiker som attackerade Levander. Och de kommer att slå till igen. Jaså, verkligen? Ett konsertprogram. Med olika satser, 4 olika. Money for you, honey. Fuck the music. Electric love. Fuck music. Ja, vi fortsätter. Ja, jag håller på och ringer. Money for your honey. Ja. Myran försöker inte döda någon den här gången. Då kör vi.
agent. Sätt dig! Ni är vår publik! Sitt ner! Lyssna så blir ingen skadad. 3 minuter! En, två, tre, fyra! Det finns 24 stycken biodlare i stan. En av dem är dessutom musiker och boist. Barnebring. Jag har ett larm nere från stan. Ett bankrån. Jävla bälte. Det är därför jag alltid får sitta på den här sidan.